Som sagt var, det är många gamla träbyggnader här inne i centrala Riga. Och sen en hel del gamla tegelbyggnader och så med rätt schyssta, ser ut att vara gamla innergårdar och grejer som har trähus inne på innergården som det har sett ut att ha hängt tvätt och grejer och sådär. Så det är väldigt mycket nytt men också väldigt mycket gammalt och så. Ska vi se om jag kommer över levande här. Alltså, att gå inne i centrala Riga, det är inga problem. Cyklisterna och mopedister och så här, de har ju sina egna gator jämte mellan trottoarer och vägen. Det är några enstaka, de här elcyklarna, de får ju, det är alla som hemma, de får ju lite grann fram och tillbaka, lite blandat så. Men annars, de större gatorna och så har brett och bra, det är inga problem och det är ju bra beläggning att gå på. Här är gammalt trähus. Majas Millulu Viekalas. Gaismas Magia. Som sagt var jag ju på väg ner till kanalen, men jag ska ta mig dit sen. Nu blir det motsatta hållet här ett tag. I och med att jag måste ha gått helt galet från början. Så nu känns det i alla fall som att jag är på väg in mot centrum och Gamla stan igen. Nepellas Virtuve. En grej. Man glömmer ju alltid någonting när man drar iväg. Och jag glömde ju tandkräm då. Ja, man har ju varit på flygplatsen och två flygplatser och sådär. Så man skulle ju kunna ha hunnit med och köpt det där. Men jag har ju glömt av det där med. Så tänkte jag att nej, men jag tar den när jag kommer fram. Måste ju finnas någonting. Men väldigt lite sån här snabbbutiker. Där jag har inte sett någon Circle K eller 7-Eleven eller någonting. Helt dött på den fronten. Nugabest. Till och med, jag tänker, de borde ha någon inhemsk variant då på snabbbutiker och så. Jag har inte sett det heller. Sett ett apotek.